Kvantgaser. Det finns två sorters kvantgaser. färmegas och bosigas. Den här används bara för att förstå neutronstjärnor, blixt i astrofysik, och med jordnära saker som vanliga metaller som koppar, hur leder koppar ström i rumstemperatur, det beskrivs som en fermigas. Eller kisel i en vanlig solcell. Bosigas används också för spännande saker som Bohs Erstein-kondensatorn, fysik 2001, eller den kosmiska bakgrundsstrålningen. Men också med jordnära saker som laser, som används på mataffären, ögonoperationer och så vidare. Och varför kol som är svart glöder rött. Och för att förstå stjärnors liv. Men först backar vi till någonting ganska abstrakt och ganska enkelt. Att partiklar kan vara identiska. I kvantfysik kan partiklar vara identiska på riktigt. Det vill säga varje elektron i universum är identisk elektron. Det finns inte en elektron som är en liten repa eller lite blå färg som olika tärningar. Så när vi inte skiljer på antalet mikrotillstånd för olika tärningar så antar vi att de är approximativt identiska. Men i kvantfysik kan de alltså vara identiska på riktigt. Låt oss ta våra spinn som sitter i ett endimensionellt gitter, en spinnkedja. Vi tar tre stycken. Om de är åtskiljbara så har vi åtta olika tillstånd. Pausa och tänk efter, om de vore identiska, det som vi inte kan skilja de olika spinnen, det vill säga vi får flytta dem i sidled, hur många olika tillstånd har vi då? Tänk också på energin. Det finns bara fyra då, för de här tre har samma energi. De här tre har samma energi medan de här i hörnet här har också samma energi. Så att det finns fyra olika tillstånd och det här påverkar entropin. När vi räknar tillstånd, om vi har åtta eller fyra spelar roll. Och det här var till exempel Gibbs förvirrad om för länge sedan. Man kan säga att vi har använt den här approximationen för identiska partiklar och den är inte riktigt sann, den är approximativ. Vi måste egentligen räkna exakt, vilket vi kan göra med stora kanoniska ensembler. Men när störningsapproximationen är okej okay, så är det här ofta en okej okay approximation. För att få lite känsla för det här, låt oss ta tre åtskillbara spen. Då är tillståndssumman för ett spin är det här. Tillståndssumman för tre spinn kan vi bara ta det här uppe till tre. Kolla att du med på att det här är det vi skulle få om vi skulle räkna direkt varje tillstånd för sig och plusa ihop dem så får vi det här. Eller om vi tar det här uppe till tre får vi också samma. Men för identiska är det inte så enkelt Här är det, Alla de här är i samma tillstånd så vi ska bara räkna det här en gång. Om vi säga att degenereringen för det här tillståndet, hur många tillstånd det finns med samma energi, är ett här och tre där. Så det är verkligen inte samma tillståndssumma. Vi har ingen som jag anledning tror att ens den tidigare diskussionen här ska vara tillämpbar. Vi kommer återkomma till det här. Ett annat exempel är Einsteins fasta ämne som vi pratar om i termodynamik. Här är antalet tillstånd för stora N-partiklar som får lilla N energibitar. Vi har ju då i princip lilla N upphöjt till stora N-tillstånd. Men i kärnverket så ser vi att omega är mindre än det. Förklaringen om är i det här kapitlet är att Jag kan tänka så här. först så kan vi proximera bort ettan här. Då har vi det. Sen kan vi se att de sista N-fakultetsfaktorerna här kan vi dela bort. Och De som är kvar är ungefär n för att stora N är försumbart. Så får vi ungefär det. Vi hade kunnat använda vår formel från tidigare. Det här är inte så bra approximationer. Det här är inte riktigt likadant som det där. Utan Poängen här är bara att på något sätt så blir det någonting som är lilla n uppe till stora n. Som om vi har haft lilla n tillstånd med stora n partiklar som är helt oberoende av varandra så får vi det här. Vi måste tydligen dela bort någonting för att få någonting som åtminstone är närmare det riktiga antalet tillstånd. Så för att göra det här i stora kanoniska ansamlingar, är det mest praktiskt att använda besättningstal. Besättningstalet är antalet partiklar i tillstånd P. Ingenting konstigt Totalt antalet partiklar stora N är nu summan över tillstånd P av NP. Här är ett exempel. Två partiklar, tre tillstånd. Vi betecknar det totala tillståndet så här. Hur många vi har i tillstånd 1, hur många vi har i tillstånd 2, hur många har i tillstånd 3. Totalt hade vi två partiklar. Så vi skriver upp alla möjliga tillstånd så här. Det är lätt att bli förvirrad här. Vi räknar årsdelbara tillstånd, det vill säga de här tre platserna att stoppa siffror på är åtskiljbara, som är första platsen, andra platsen, tredje platsen. Men själva partiklarna är identiska. Det vill säga, det spelar ingen roll vilka två jag har stoppat här, så att säga. Om det är två stycken här så är det ett tillstånd. Vi kommer att se exempel på det här. Man klassificerar identiska partiklar i Bohsse-partiklar, bose partiklar Einsteins einstein statistik Det här är en indisk fysiker. MP kan vara vilket heltal som helst. fermi dirac statistik som Enrico Fermi och Paul Dirac. de sa att det finns också partiklar som bara kan vara noll eller en, det vill säga de är asociala. De vill inte vara mer än en i samma tillstånd. Så stora kanonska tillståndssumman för ett bestämt tillstånd P blir det så här. Där Det här var energin vi hade. Nu kan vi bryta ut lilla n. Så det här är en praktisk detalj när man räknar med besättningstal som att man kan bryta ut det här lilla n. Här. Det kommer att visa sig vara väldigt bra. För Fermioner har tillståndet P bara två möjligheter. Antingen så är n lika med 0. Då blir E uppe 0 blir 1. Eller så är n lika med 1. Då får vi det här. My som tidigare kemiska potentialen. Vi kommer förstå den lite bättre tror jag i det här sammanhanget. Så medelantalet partiklar i tillstånd p får vi från den här formeln och vi får det här uttrycket. Vi har förlängt det igen här för att det ska se snyggt ut. För att förstå det här så låt oss plotta det från en bestämd temperatur. För att göra plotten enkel så betraktar vi energin som kontinuerlig variabel. Fast i själva så är det bara tillstånd 1 energi Epsilon 1, tillstånd 2 energi epsilon 2 och så vidare. Men om vi tänker oss att de ligger tätt på den här x-axeln så kan vi plotta det här som en kontinuerlig funktion av en kontinuerlig variabel Epsilon. Vi använder Epsilon för att från stora E här. Som vi sa tidigare så summerar vi ihop de här för att få energin stora E. Så den här funktionen för låg temperatur så ser nästan ut som en stegfunktion, det är den här blå kurvan. Men när temperaturen är större än noll, större än absoluta nollpunkten, så börjar vi en röd kurva och sen den här orangea kurvan. När n är ungefär en stegfunktion så är det lätt att räkna ut antalet partiklar. Det är lätt att integrera en stegfunktion. Vi bara integrerar upp till det här hacket. Så kallar vi det epsilon f. Fermienergin. Kom förstå lite mer om den om ett ögonblick. Lilla g är tillståndstätheten. Density of states på engelska. Och Den är inte så svår att räkna ut för vi ska partiklar. Den går som roten ur Epsilon. Så om man utför den här integralen så får man det här. Då kan vi att partikeltätheten rå och lösa ut Fermienergin. Det är viktigt att se att man hänger med här. När jag försökte räkna ut vad medelantalet partiklar. är borde inte ha satt ett streck här. I det här sammanhanget brukar man inte göra det för man tänker sig en som ett fixt stort tal. Och Det är givet. Så rå är givet. Då kan vi lösa ut det här Fermienergin. Lite abstrakt kan man säga att det här är en fermi yta Det vill säga, tillsatta och tomma tillstånd separeras av den här energin. Under den här är alla tillsatta för låg temperatur. och Över den är ingen tillsatt. Därför blir fermi ytan en sfär. Man kan riktigt ut trycket också från det här uttrycket. Och se att trycket blir inte noll, fast temperaturen är noll. Så vi antog att temperaturen var approximativt noll, men vi får ändå något tryck. Så är det inte i idealgas av vanliga klassiska partiklar, om ni kommer ihåg. Trycket går mot noll, i allmänna gaslagen för t Det här är så viktigt till exempel för att förklara neutronstjärnor, hur de kan överhuvudtaget inte kollapsa in i sig själv. Det är för att Fermionerna trycker sig ut med ett denereringstryck. De vill inte alla hamna i samma tillstånd. Det får de inte. Fermytan, om vi inte gör så här många förenklingar, så blir det olika olika riktningar, lite gitter, i ett fast material. Så fasta tillståndsfysiker ägnar mycket tid åt att räkna ut sådana här och sedan mäta detaljer i sådana här färmytor, som i det absolut enklaste fallet som sagt var en sfär. Men här är det några grejer som sticker ut ur den här sfärliknande klumpen. Men varför var det här bra? Det här var ju bara för noll temperatur. Så vad betyder noll temperatur? Om vi slår upp färmeenergin för till exempel koppar så ser vi att det är 7 elektronvolt. Under 7 elektronvolt är tillstånden tillsatta och över det är de approximativt tomma. För att partiklar ska ha den termiska energin så måste vi ha temperaturenergi genom båtsmålskonstant som råkar bli större än 80 000 Kelvin. Rumstemperatur är alltså mycket, mycket mindre än den här temperaturen. Därför är rumstemperatur ungefär 0 Kelvin jämfört med det här. I andra ord, för koppar är färmigas vid noll temperatur en ganska bra approximation. Den här till synes ganska abstrakta diskussionen om jättelåg temperatur och så, den temperaturen är inte så jättelåg. Den är bara klart under 80 000 Kelvin. Koppar beskrivs väl av en lågtemperatur färmigas. En moral här är att elektroner är inte är små klassiska partiklar som åker omkring i kopparledningar en och en, som vi ofta lär oss i skolan. Den bilden är inte helt fel, men de är lite mer som en svärm, en färmig gas. Det att det kanske också hjälper att förstå supraledning, som diskuteras här av en Harvard-fysiker. Det här används också i astrofysik, en heliumblixt som sker vid visst tillstånd i vissa stjärnors liv. Och hur var det med bosoner? Om vi har stora N bosoner får p NP var vad du vill, vi summerar väl alla heltal. Så det här är ju exakt lika med det men vi kan då approximera det här med oändligheten och göra det som en geometrisk summa. Summan av ett tal upphöjt till N, så länge talet är mindre än 1, är 1 genom 1 minus talet. Det är det här. Bosoner är sociala, för låg energi så blir många fler partiklar vill vara i samma tillstånd än vad det hade varit om inte hade tar hänsyn till att de var identiska. Och Här är en liten uppgift om det här. Det här är åtskiljbara partiklar där vi inte har sagt om är fermioner eller Bosoner. Det här är en ganska abstrakt uppgift, men låt oss betrakta det här. Vi kan nog få Fermion tillståndssumman så här, Bosontillståndssumman så här. Det här är alltså fria harmoniska oscillatorer som är Einstein-modellen för fasta ämnen. Det var det som beskrev det här med diamants värmekapacitet och så vidare. Så nu har vi de här abstrakta uttrycken. Låt oss plotta dem. Så medelenergin för de åtskiljbara, distinguishable, partiklarna går mot 1 när jag satt x lika med ett, det vill säga jag har satt x så att energin hos en oscillator är jämförbar med den termiska energin. Så varierar vi, och så varierar vi temperaturen. Då ser vi att för små temperaturer så går medelenergin mot nollpulsenergin för två stycken harmoniska oscillatorer. Det var ju en halv H-omega, så vi får ett. För höger ser har vi ekvipartitionsteoremet att fyra grader är det här. Men nu har vi Fermioner och bosoner, så vi tar de här uttrycken vi hade på sidan innan. För Fermianer ser vi att bägge kan inte vara i grundtillståndet, så medelenergin blir högre för låg temperatur. För bosoner ser vi att tendensen att vara i samma tillstånd är att medelenergin blir lägre vid låg temperatur. Det här exemplet kan vara lite svårt att förstå i detalj, utan bara de här grundtankarna är viktiga här. 0% för två stycken, bägge kan inte vara i grundtillståndet, samma tillstånd, lägre med energi. De allmänna idéerna kan man lära sig från det här exemplet. Det här är en bosongas. Nu tar vi samma tillståndstäthet som förut med epsilon upphöjt en halv. Nu har vi ett minustecken här. Det var enda skillnaden i boson och fermionfördelningsfunktionerna. fördelningsfunktionerna. Någonting händer här. Det finns något N då my är ungefär 0. Det inträffar vid någon temperatur tc. Så jag skriver ut beta här, 1 genom kT. K här är konstant. Kan vi lösa det här och räkna ut den kritiska temperaturen. I själva verket är det svårt att lösa det här förstås. Så vi gör en grov approximation som vi diskuterade i kompendiet. får man en sån här förenkling. Den ser ut så. Det viktiga med den här kurvan är att den ser konstig ut här. Det är är att det finns en hel del partiklar här som är i grundtillståndet 0. Så det här är bråkdelen av alla partiklarna, n som är i grundtillståndet. Och det är 10% av alla partiklar i grundtillståndet vid den här temperaturen som är ganska låg. Så kritiska temperaturen för exempel rubidium med 170 nanokelvin. Så kan man komma ner under det så får man ett makroskopiskt antal partiklar. Det vill säga en stor bråkdel av alla partiklarna som är i samma tillstånd. Det är alltså ett makroskopiskt kvanttillstånd. Det kallas ett bose einstein kondensat och det är väldigt spännande. Jag nämnde i farten att de här integralerna är lite svåra att göra. Om man lär sig mer om hypergeometriska funktioner blir de plötsligt ganska enkla. Det här är en polylogaritm, ett specialfall av en hypergeometrisk funktion. Och Det här beskriver precis den här typen av integral vi hade. Så Förstår man lite mer om de här som är på matematik och fysik så kan vi utföra de här integralerna utan de här grova approximationerna vi hade alldeles nyss. Detaljerna av det här är överkurs för en introduktionskurs i statistisk fysik. Så nu till fotoner. Fotoner kan skapas och förintas. De är små energipaket, så man brukar inte tillskriva dem någon de kemisk potential my. Har vi ingen kemisk potential så har vi lite klur hur vi ska räkna ut medelantalet partiklar. Då kan man göra så här. Så Försök följa de här stegen. Och Vi ser att vi får en väldigt lik funktion som vi hade för Bose-gasen, vilket vi hade väntat oss. g är nu lite annorlunda, den är relativistisk, den går som epsilon kvadrat. Då får vi det här som ger oss antal partiklar för en viss energi gånger måttet epsilon. Det här är lite lättare att tolka om vi går till frekvenser. Så Vi sätter energin för en foton, är Plancks konstant, gånger frekvensen. Vi brukar se E lika med HF som vi för i tiden. Konverterar vi till totala mängden energi som strålas ut så får vi det här. Det här kallas Plancks strålningslag som säger hur mycket energi som finns i en fotongas fördelat efter frekvens. Eller färg skulle vi kunna säga, lite kreativt. Där H är Plancks konstant, den kommer in härifrån och härifrån. Och ljushastigheten kommer in från den här tillståndstätheten för relativistiska partiklar, fotoner. Plankstrålningsdrag är jätteviktig. Den beskriver till exempel varför allt glöder rött. Så om du har en kolbit vid rumstemperatur så är intensitet maximat långt i infraröda, som det är för våra kroppar. Vi strålar ut ungefär 100 watt i infrarött. Men när saker blir varma så flyttar sig intensitetsmaximat mot lägre temperaturer. Och man kan alltså läsa av när någonting börjar glöda. När det börjar få hyfsat mycket intensitet här inne i det synliga spektrat. Det här beskrivs i stor detalj på den här Wikipedia-sidan. Solen är en approximativ svart kropp, det vill säga den beskrivs väldigt väl av Plancks strålningslag för den här temperaturen. Det kan vi använda för solceller, så solen lyser på solcellerna. Och det här, notera att den här kurvan är inte alls samma typ av kurva som det här. Det som är på y här är hur effektiv solcellen är. Det finns en gräns för det som räknades ut av de här herrarna på 50-talet. De använder Plancks strålningslag och då ser man att kisel, som används i vanliga solceller, är nästan optimalt för att ha bra verkningsgrad hos solcellen. Kommersiella solceller ligger här någonstans, så det finns en del jobb kvar för att nå max. så att säga. Det används också i astrofysik. Om du kollar på Hertzsprung russell diagram som beskriver stjärnors livscykel, så ser du att viktig input här är temperaturen. Hur mäter vi temperaturen på en stjärna? Vi kan titta på hur den lyser och anpassa till Plancks strålningslag. Här är en tentuppgift om det. De jämför med den så kallade rayleigh jeans lagen som ledde till det som i klassisk fysik kallas för ultravioletta katastrofen. Här är ett exempel på kvantkorrektion till allmänna gaslagen för båsegas vid högre temperatur. Så det är alltså motsatsen till Bohs Einstein-kondensat. Man kan räkna ut en idealgas plus en korrektion. Vilket tecken väntar du dig? Kommer trycket att vara lägre eller högre än en klassisk gas när du har en kvantbosongas? Här är en liten uppgift om planck strålningslag och kosmiska bakgrundsstrålningen. Så kosmiska bakgrundsstrålningen är universums bästa svart kropp. Det här är mätpunkter, de här svarta punkterna. Man kan räkna ut till exempel hur många fotoner i kosmiska bakgrundsstrålning det är per liter i universum. Som avslutning sa vi att kvantfysik började med Plancks strålningslag. Einstein funderade mycket på det här med Plancks strålningslag, fotoner, fotoelektriska effekten. Det här är ett exempel på det. Betraktaren behåller temperatur T med en atomer av samma typ, som har två möjliga tillstånd. Om fotondensiteten ges av Plancks strålningslag så kan vi räkna ut ändring i tiden av antalet atomer som i tillstånd 2. De här koefficienterna A och B kallas Einsteins koefficienter. De beskriver spontan och stimulerad emission. Så här är en fråga. Vad står laser för? Light amplification by stimulated emission of radiation. Så det är stimulerad emission. Det som Einstein funderade på på 1910-1920-talet ledde fram till en del av den teknologi vi har idag.